Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av Annikas liv. Och här står Annika och tittar efter om hon hittar någonting i den här vasen. Men jag tänkte att hon alldeles strax faktiskt skulle besöka en annan grav. Men hon är precis färdig här, så jag vill liksom låta henne göra det klart. Jo, hon var ju och tittade på sin mammas grav och hennes moder uppenbarade sig inte. Men det gjorde däremot hennes bror. Så jag tänkte att vi skulle skynda oss och åka till hans grav och göra en sån här förstärk kontakten till andevärlden grej. Bara för att se till att han inte försvinner också. Efter en noggrann analys har Annika avgjort att den här artefakten är äkta. Med vidare analys kan Annika fortsätta att finslipa sin arkeologi. Ja, okej, för nu har vi en amerikansk en amerikansk vas här nu. Ja. Så där, och vi har jättebra råd med att åka. Så let's go. Och om inte jag missminner mig så ligger ju fortfarande den här graven med Messias nedgrävd då ute i öknen här på det här stället. Och då är det ju Jesus och Carol som bor där fortfarande med alla sina numera vuxna barn. Så att de kanske eventuellt bildar egna familjer snart. Vem är den här Violet Sundin egentligen? Hon kanske har gift sig med någon av de här tre. Man vet inte. Vi åker dit och ser efter, tycker jag. Dillon Osborne. Alltså ibland dyker det upp folk så här som jag inte alls kommer ihåg. Strunt i det, hon åker själv. Ja men sådär, varför var det ingen trudelutt när man kom hit? Här står ju Carol, vi får väl typ så här hälsa på henne. Henne har vi glömt totalt, så vi kör väl en vänlig presentation då. Hej hej. Hon är ju trots allt Annikas broders fru, så att man får väl liksom försöka hålla sig hyfsat väl med henne. Nu ska vi dra bort pengar innan jag glömmer det igen. Det blir 1218. Sådär. Och här har de minsann tänt en liten eld. Här står Lazy. Kan ju fråga henne om hon vill låna ut pengar. Varför inte? Får vi göra sånt där förresten? Hade jag bestämt mig för att vi inte fick det? Jag kommer inte ihåg. Men det är liksom en del av spelet, så varför inte? Finns det en grav här bak då? Här är han. Oh, jag hade ju en mod som fixade de här så de blev lite snyggare. Men ja. Nej, vi kan inte förstärka den här. Så vi får väl prova att sörja honom då. Jag menar Annika, alltså om vi kikar här lite grann. Hon är alltså då jätteledsen. Hon vill ha en drink. Hon är skild. Hon är alkoholist. Sen så är hon liksom fokuserad. Så. Och jag fick ett förslag att Annika nu kanske tycker att det är lite svårt att hålla sig ifrån droger. Även fast hon tycker att det är fel och så här. Men alltså, gå dit då innan den här högtiden tar slut. Men jag vet inte, för jag har verkligen bestämt att hon inte ska hålla på med droger överhuvudtaget. Jag vet att det passar hennes personlighet och hon är inte den mest ansvarsfulla individen. Men det är livsfarligt att hålla på med droger, hörni. Så att, gör inte det i verkligheten, verkligen inte. Jag menar, här står hon och gråter över sin bror som föll offer för, alltså det var inte med flit då för hans del, men ja, ni kommer ihåg hela den historien. Alltså han blev ju förgiftad av Magdalena, med droger visserligen, så att, för hon visste ju att om man stoppar i så här mycket så dör han ju. Så att, ja, alltså nej, jag tror liksom inte riktigt att Annika, ja. Här är en Eva Borg. Vi tar en. Jag vill liksom få alla de här helt gula. Det är lite det. Tydligen så dyker ju alla andra spöken upp utom just det spöket man är vid. Däremot så är Annika fruktansvärt ledsen. Skynda dig Annika, spring och hälsa på det här spöket. Fråga, har du sett min bror? Jag såg min bror nyss. Är han här eller? Ja, det vet man inte. Beundra spöken. Just det, det är bara vissa
interaktioner som är liksom bra. Nu blev det fullt här. Fantastiskt bra. Fantastic. Jag funderar liksom så här, kommer det hända någonting sen? Eller är det bara att vi har fått såna här points nu? Eller? Jag vet inte. Men jag tänkte, ja här sitter de ja. Okej, du har korten på en tallrik. Annika kan vara med och spela med dem. Alltså det är mitt i natten och hon bara kommer hit. Men det är så här minnesdag för förfäder. Då kanske det är normalt att man är uppe mitt i natten. Who knows? Egentligen. Annika har ju inte knackat på dörren än, så. Nu är det ganska varmt. Så att egentligen så är det knasigt att hon går runt med värsta mössan och allting. Så vi får väl försöka byta då. Så. Men nu spelar hon ju kortspel. Men man blir inte så här överhettad om man har vinterkläder på sig när det är... Eller? Eller? I don't know. Jag läste på Twitter att det var vissa som hade fått typ hela, alla sina townies hade typ coola vippen för att de åkte på en festival och alla kom i partykläder och det var vinter som sagt och alla frös ihjäl. Och sen typ att folk frös ihjäl för att de började träna på vintern utomhus, till exempel spela basket eller jogga eller sådär. Så coola de vippen också för att de frös ihjäl. För att då har man ju inte vinterkläder på sig. Utan då har man ju faktiskt träningskläder på sig. Det är lite knasigt att de inte har tänkt på det. Så om jag går ut och joggar i vintern. Då kanske jag inte har lika mycket kläder på mig. Men det är ju bra för att man blir varm ju. Hallå. Ja sådär. Vi tar väl och knackar på dörren då. Och ser om vi får komma in här mitt i natten. Varför inte? Det var så länge sedan vi var här så jag tänkte att här kan vi ju umgås lite. Kanske vi ska tända den där elden och ha lite mysigt. Hej! Här kom ju Olli ut. Det är synd att de glömmer bort varandra hela tiden. Annika vill ju egentligen åka till en salong och ta en drink. Oj då. Hayden Villarreal would like to come over to buy some cocaine. Is that okay? Ja det är det väl, men då får ju Bessie komma hit också för att vi måste ju skaffa kokain. Hallå. Och så måste vi försöka göra det lite så här snyggt så att inte de märker våra släktingar. Vad vi håller på med, för jag tror att de skulle bli fruktansvärt oroliga om de märkte vad Annika håller på med, speciellt efter hela historien med Messias. Så ja, det är bäst att vi gör det lite snyggt, men vad är Bessie? Varför finns det inte en sökfunktion här? Här är hon ju. Prova att skicka ett ledset sms förresten. Så kan, nej, nu vill jag vara här. Bjud in att hänga på en nuvarande tomt helt enkelt. Alltså han är snygg den här killen. Alltså. Check this out. Han är väldigt snygg. Oj, minnesdag för förfäder. En ren succé. Minnesdag för förfäder. Så kul det var. Annika hade väldigt trevligt och fick höra göra allt som hon hade planerat. Hurra, vad roligt. Alltså jag tycker, var det verkligen roligt? Berätta om melankoliska tankar för din goda vän. Gnäll om problem. Annika vill ju ha 20 vänner här. Som, alltså jag vill bli av med det här någon gång. Hur långt har vi kommit i den egentligen? Det här är sista nivån. Om vi bara får 20 vänner, då får jag välja någonting annat åt Annika. Eller slumpa fram något annat. I och för sig då. Skulle inte Bessie komma eller? Bessie sover. Ja, det var ju tråkigt. Okej. Okay. Ja, men då låtsas vi att Hayden kommer liksom över hela tiden. För att hon vill ju umgås med Annika. De här är ju bra vänner. Vart ska ni gå nu då? Egentligen. Hallå? What are you guys doing? Ja, ni ställer er här. Tja. Jaha. Nu ska hon gå tillbaka. Ibland så fattar inte jag riktigt vad simmar gör. Men kom igen. Häng tillsammans här. Ja, lägg till han i gruppen. Honom heter det. Basemental har minsann ändrat sin symbol så här. Undrar om det finns några andra grejer. Nej, jag vet inte. Jag bara utgår från att allting funkar ungefär som vanligt. Men jag blev jätteglad för att i droggrejen nu. Så om man tar lägg till en helgdag här så finns det nu inte översatt. Men det här är tydligen att
röka lite hasch typ. Och det, just det så ville inte jag göra, men det jag blev glad över är att det här betyder ju att vi kommer att antagligen att få se många traditioner som moddare kommer att ge oss. Så det tycker jag var bra att få reda på. För att jag tycker så här, ja men det var någon simguru som skrev att jag kan inte ens komma på något mer som skulle liksom make sense. Och jag bara, ja men ni har liksom inte ens med att plocka blommor för midsommar. Ja, alltså det finns ju massor med saker som inte är med som traditioner. Och det är klart att de inte tänkte sig att det kunde vara en tradition. Men jag tänker så här, att man kan ju göra vilken typ av tradition som helst. Och då måste ju typ alla handlingar i hela spelet, typ som man kan göra med grupper. Att det ska vara, ja men tänd den här, det blir väl fruktansvärt deprimerande att hänga vid en eld som inte är tänd. Ja, jag höll på att säga någon mening om att om traditioner och sådär. Ni får hitta på resten själv. Blanda din favoritdrink, Annika Panika, tycker jag. Och sen kan du hänga här igen. I kanola, säger Olli nu, eller? För jag glömde bort vad jag höll på med. Jag är lite snitsig sådär, så att jag kan glömma sånt. Ja, han gick och la sig. Ja, men han får väl sova då. Han är väl trött, kan man väl tänka sig. Men Hayden är ju uppe i alla fall. Så hela familjen här i huset, de sover, men vi är vakna. Vi bara kör. Däremot så tror jag att Annika snart ska gå och lägga sig. Och då, just det, de har ju partystämning här. De kan ju dansa då. Var tog din drink vägen? Du får ju dricka den också. Vad är det annars för mening liksom? Åh, hon kan ju spela gitarr. Det är fint. Annika fixar värsta festen här. Utan att, alltså den är lite så här inofficiell. Hon bara kör fest med Hayden. tyvärr är det mitt i natten så det går inte att bjuda in folk. Annars skulle ju Annika göra det, för att hon bryr sig inte riktigt om dygnsrytm och sånt där. Jaha, vill hon inte? Nej, det går inte att dansa där. Sätt på. Samma. Vad är det här för någonting? Kan man inte se vad det är som spelar nu liksom? Jag bara, om jag hoppar över, står det då? Nej, det gör det inte. Lyssna på. Kuslig. För det är liksom, nu är det inte minnesdag för förfäder längre, men det kunde ha varit. Jag tyckte de skulle dansa lite grann. Men här sitter de ju och ja, umgås vid elden. Och vad de umgås. Berätta en dramatisk historia, Annika. Gnäll om alla dina problem. Hon håller ju på att dricka. Varför försvinner inte den här? Ja just det, så här är det. Jag har satt den där att den försvinner ganska fort. Och sen så får man den inte om man har druckit. Eller om man dricker. För att jag visste inte hur man tar bort buffar i mods. Nu blir Annika själv säker och glad. Jag tycker eldarna slocknar lite för lätt. Bara sådär. Det kan jag tycka. Nej, går det inte att slå på den där heller? Det var ju tråkigt. Ja. det gick visst inte så bra. Så. Och sen bjud in och hänga. Nice. All of them utom Carol. Inte Carol. Alltså jag får ju fråga den här Violet vem hon är egentligen. Hon lär väl ha gift sig, känner jag, in i familjen. Kör en vänlig presentation på denna kvinna. Eller är hon också, jag kommer inte ihåg. Ja, hon är gift med Orion såklart. Såklart, ja. Det var väl han eller Olli, tänkte jag. Och Orion har världens fulaste byxor på sig. Seriöst. Oh well. Nu börjar det ju likna någonting. Spela gitarr, tycker jag. Hur ser det ut i kalendern då? Imorgon, eller nu är det lördag. Och sen så kommer det vara dag. Och Annika ska jobba, står inte? Ja, från klockan 15. Så innan det så tror jag att hon ska försöka få Leland att komma över med ungarna. Om han går med på det. Vi får liksom hoppas. Men hon måste ju hem och sova först. Jag undrar om hon hinner umgås med dem lite grann. Ja, du spelar så fint, Annika. Så att alla går in. Det är ju inte riktigt ett bra betyg om alla går när man spelar. Men ja. Hon har ju ändå, hon vill ju spela instrument för jobbets skull. Så det är bra. Det är bra, Annika. Kör. Men jag tänkte att hon skulle bli så här kompis med sina släktingar här. Men det går liksom lite sådär smådåligt. Kan jag känna. Så där ja. 25% klar. Så måste spela 4 gånger. Det är ju asmycket. Så himla trött. Men vet du, nu är klockan, nej klockan är 6 på morgonen. Jag tror, vi får göra så här. Vi kommer ju inte hinna bli kompis med honom inte.
Så att Annika åker minsann hem. Helt plötsligt. För hon kom plötsligt på så här, just det, mina tre barn, jag vill att Liland kommer över med dem. Men då måste hon ju sova först. Så hon har lite så här, framförhållning, ni vet. Oh ja, oh yes. Väldigt framförhållning, match. Just det, man kan ju åka över med dem så här ju. Var är Liland? Honom är vi liksom inte vän med, nej. Men då kan hon ju vara här. Och så kan hon ju ta en tupplur om det går någonstans. Tills de kastar ut henne kanske. Det finns väl någon säng övers här. Och Annikas gamla rum. Ta, i och för sig är inte det så skönt att sova där. Nej. Prova att sova här. Det här är ju Faiths gamla rum då. Så att, det ser man ju. Så Annika bestämmer sig för att gå och lägga sig i sin systers gamla säng. Och se om familjen kastar ut henne. Om hon gör det. De kanske inne sova ett tag innan dess, tänker jag. Jag vet inte. Ibland är de inte så snabba på att upptäcka att man gör någonting olämpligt. Sådär. Det kan också vara så att hon är ganska bra vän med folket i det här huset, tror jag. Kanske. Så de kanske är okej med att hon sover där. Maybe. Kanske. Ja, hon är ju vän med Jesus, ja. Så då tänker de så här, det är okej att Annika sover här, för vi tycker om henne. Hoppas jag. Titta här vad jag hittar. Förhandla om bonus, kolon, musiker. Det gör vi. Varför inte? Undrar hur det går då? Hej, jag tycker att jag är så himla duktig musiker så jag borde få en bonus. Det fick hon. Det gillade det som Annika sa. Annika fick en bonuspeng och är närmare en befordran. What? Ja, det var... Åh, vad nära. Så måste vi testa det här också. Köp presenter. För Annika har tänkt så här att nu ska jag bjuda in mina kära barn. Och då vill jag ge dem någonting. En champignon var kanske. Nej. Men de kan ju få såna här. Nu kanske inte, i och för sig. Nicole vill nog ha såna här. Men de andra får en potatis. Vad kan man ge till småbarn? Prinsessan Plumbobs slott till exempel. Och kanske en klassisk träbil. Eller en som du tills vidare. I en värld där alla är unika små snöflingor är det bra att påminna småbarn om att det ibland har mer gemensamt med andra än att det är olika. Sådär. Så kan man göra. Sen ringer Annika till Liland och säger så här: hörru! Ta med er barn och komma över. Och normala fall så tror jag att Liland skulle inte göra det. Men denna gång så tänker han att ja, för jag har lite att prata om med min före detta fru. Nu ska jag bara hitta alla personer här. Och tvillingarna, så söta. Och sen är det faktiskt så här att Nicole har blivit växt upp till ett barn. Och jag har testat en ny grej, att jag slumpar fram en favoritfärg till henne. Och hon fick typ så här hot pink typ. Så att, och det tänker jag göra på alla simmar framöver. Eller alla barn i alla fall. När de blir barn eller ja, när jag tycker att det är lämpligt. Så där ja, kolla på Nicole. Alltså, åh. Som god unge. Så det första Annika tänker göra, hon bara, åh, för juldagen. Kan man ge present här nu då, eller? Hur gör man? Vänlig. Ge present. Vänlig present. Hon får som du tills vidare. Och lilla Ofelia får den andra boken. Ge present. Prinsessan Plumbobs slott. Lilla Antonio trotsar skogens faror för att hitta den försvunna prinsessan Plumbob. Men blir körsbärsröd av ilska när han upptäcker... Jag tappade bort mig. När han märker att hon inte är i det här slottet utan ett annat. Var är prinsessan? Prinsessan är i ett annat slott. Och så skulle vi ge present åt till Nicole också. Ge present. Nu är det lördag så de kommer ju inte... Och man kan ge henne pengar också. Bro present, vad är det? Varför skulle vi göra det? Hon är väl inte bro? Det är Annika. Annika är ju först i och för sig. Nicole är en charmör, står det här. Ja, det var Annika, tror jag. Så är det. För att jag tänkte så här, är det en bugg det här att det fortfarande står charmör där? Men det är ju typ att... Var tog den vägen nu då? Det är ju typ att den inte är uppdaterad ännu för att Annika har inte fått reda på den nya egenskapen som hon har fått. Vänlig present och så skulle hon få den här wicking. Så, nu får vi se om barna blir glada. Ja. Tjena Nicole, vad jag saknat dig jättemycket. Hon bara, ja.
Måste man sluta prata? Lär en värdefull läxa. Så man måste tydligen sluta prata för att börja ge presenter. Okej, okay. Then you do that. Varsågod. Åh, oh, får jag en present? Corbett. Var hon inte glad för den? Vill hon inte ha en bok? Nej, he. Småbarn gillar tydligen inte att få böcker som present. Jaha, Leland bestämde sig för att gå ut och träna. Brukade han vara så här vältränad? Ja, nu är han det i alla fall. Här finns det tydligen post att hämta också. Hon gillade, ska vi se, Ophelia gillade att få en bok men inte Ottilia. Nej, he. Det är tydligen lite olika vad de gillar då, eller? Ska vi se om Nicole blir glad för sin present. Varsågod. Oh, och jag en present. Åh, oh, vad roligt. Jaha. Ja, hon tyckte också det. Nu känner Annika sig nöjd med sig själv. Hon har gett alla barnen presenter. De måste tycka att hon är en fantastisk mamma. Ja, kan det vara så att Annika försöker köpa deras kärlek? Vilket faktiskt i det här spelet går ju att göra det. Nu har Annika hämtat allting i brevlådan minsann. Kolla, en slipad blänkolit. Vad ska man med de här till? Liksom? Jaha, där ligger den och ligger. Så där ja. Snyggt, snyggt. Ta och prata med Leland. Ta och visa muskler. Ja, det är bra om du slår på den där i och för sig. Men nu hade du kunnat tvätta det där. Vi lägger dem där så länge. Så inte jag glömmer dem. Okej, okay, men vad vet vi om Leland nu för tiden? Det är väldigt avigt. Det gör varandra galna, men det gör varandra galna också. Och de är skilda. Så att vi kan ju fråga honom. Han sa ju förut till oss. Och vi minsann skyllde honom 2000 simoleons från typ innan de flyttade ihop. Spelet kommer du ihåg, det var spännande. Removers client ska vi minsann göra. Men vi ska fråga honom om han är singel. För att det vet vi att han inte är. Men han kanske berättar vem han är tillsammans med. För det sa han ju att han hade en annan. Och Annika är nu nyfiken. Vem det kan vara. Undrar om han säger det till oss. Får vi se. So, I just wanted you to know. I have actually stopped dealing drugs. And taken up knitting. I am practicing for the Windenburg knit off next month. It would probably be best if you stopped calling me for a while. Ja, fast i verkligheten så struntar vi i att hon gjorde det där. Jag är ihop med någon, säger han. Ja, vem då? Det fick vi inte veta. Hur får jag veta vem han är tillsammans med då? Hallå? Det var han förtegen om. Kanske man måste så här bli vän med honom för att han ska tala om det. Annika är hopplös och ber om lite pengar. Han blir lite tjurig. Fast jag har tänkt så här att Leland kom faktiskt över hit med tanken att Annika behöver faktiskt få reda på vem han är tillsammans med. Men han vill inte låna ut pengar till henne, seriöst. Så vi får göra någon form av fråga om en annan sim. Så, för det är så här att Leland har tänkt att jag måste berätta för Annika vem det är jag har blivit tillsammans med istället. Så han tänker att han måste lägga alla korten på borden. Så han berättar här nu att jag är så kär i Bessie. Han är tillsammans med Bessie. Alltså det är ju bara så sjukt. Annika blir nog alldeles tokig och bara, men va? Ursäkta mig, vad är det du säger? Alltså Bessie håller på att utpressa mig med det här lånet som jag har. Hur kan du bara gå och bli tillsammans med henne? Inte okej, Leland. Annika är sur. Ta och bråka om livsåskådning. Passar väl bra. Nu tyckte Leland att det var dags att avlägsna sig. Så jag tror Annika ber honom att gå härifrån. Seriöst. Marcus Lindberg would like to come over to buy some cocaine. Is that okay? Ja, det är det. Men, och nu måste Annika, med den här vetskapen om att Leland alltså är tillsammans med... Alltså du får gå härifrån. Faktiskt. Hej då. Nu måste Annika fortsätta att liksom
tar han med sig ungarna då? Hallå, du skulle gå härifrån, inte barna. What? Alltså det är, jag trodde inte att det här spelet var så smart. Tänker Annika dansa lite. Vad ska hon göra nu? Hon hade ju liksom ingen lust. Jaha, han tog bara med sig småbarnen och lämnade Nicole här. Okej. Okay. Hon har ju liksom ingen lust nu att umgås med Bessie. När hon just har fått reda på det här. Men hon måste ju typ göra det. För att hon har ju det här lånet fortfarande. Vad ska hon liksom ta sig till? Hon har ju ingått ett avtal om man säger. Så hon får väl ringa Bessie då och be att hon kommer över. Annika, du känner för mycket folk. Bjud in att hänga på nuvarande tomt. Ja just det, Annika behöver dra bort pengar kommer jag på. 1395 va? Tror jag. Ja, det stämmer. Okej. Okay. Ja, hej, kan du komma över? Jag behöver köpa droger av dig. Kom. Det tycker jag är lite synd. Tvätten är igång här men det är ingen animation. Den funkar inte. Nu var den färdig. Så, Bessie är här. Ja men köp high quality då. Sådär. Nu är det svalt ute igen. Dag 7 av 7. Så jag tycker att dagarna bara flyger fram. Det känns lite orealistiskt. Men whatever. Varsågod. Just det. Alltså hej och hå. Apropå Bessie. Fredag. Det har blivit lördag minsann. Nu ska vi döpa om tavlan. För nu är det lördag. Och det är fortfarande 5% ränta. För det har inte ändrat sig. Vad jag vet. Nej. Då blir det faktiskt så här många pengar. 66 156 då. Och om ni har tänkt att ta ett sms-lån med 5% ränta. Då kan ni ju veta att det inte ökar varje. Ja, den här sover. Det ökar inte varje dag. Men det ökar ganska fort i alla fall kan man säga. Annika har minsann en sån här också. Vart kom den ifrån? Vem vet. Men Annika har råd med mer droger. Så vi köper på oss mer. Mer. Så, nej, man kan ju bara cut speed. Jaha, det var ju tråkigt. Men då får vi väl börja sälja det bara för att vi ska kunna. Nej, jag tycker inte vi gör det. Men då säljer vi den här. Jag fick aldrig använda den, det var ju tråkigt. Sådär, var tog den här Marcus eller vad han hette? Var tog han vägen? Gick han igen? Ja, det verkar inte bättre, han är ju inte här i alla fall. Men nu har Annika lite stash då tills nästa gång det kommer över någon galning och vill köpa lite grejer. Visa bilder av Salvador. Alltså Annika är så här, hon är ju mest arg på Lilan liksom. Hon har väl aldrig gillat Bessie egentligen. Utan hon försöker ju bara hålla sig väl med henne. Men jag tror alltså Annika, det tar emot så här att prata med henne överhuvudtaget. Så Annika går in och nu är det så här att jag har slut på tid att spela in. Så att det här avsnittet har tagit slut mitt på dagen, minsann. Så ni får ha det så fantastiskt bra så länge och ja, här var vår lilla kund. Så det, då kan vi sälja här. Så ni får ha det så bra så länge och tills nästa gång vi ses. Hej då!